Scania gör två saker, lastbilar och bort sig. I Indien har de använt en hel del kreativa affärsmetoder, till exempel betalat stora mutor till kunder. Men de har lagt ännu mer pengar faktiskt på att medieträna sin vd. Kolla här hur han hanterar kniviga frågor. De personer som är inblandade i den här incidenten jobbar inte kvar längre. Är du helt säker på det? Ja, det är min bedömning. Det är det. Men har du andra uppgifter så tar jag gärna emot dem för att vi vill komma till botten med det här. Har du andra uppgifter? Herregud. Också, det är din bedömning att folk inte jobbar kvar. Är det verkligen en bedömningsfråga? Jag bedömer att inte du jobbar här, men om du har andra uppgifter då tar jag gärna emot dem. Listig mediestrategi det där, att låtsas som att man inte vet någonting. Det kallas ju för kungametoden. Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej. Kungens bedömning var att han inte hade varit på strippklubb. Nej, men om någon har andra uppgifter så går han gärna till botten med det. Donera inte. För sent. Scania-inslaget här handlade alltså om skandaler i Indien, men det är inte det jag vill prata om nu, det är inte det som är det viktiga. Jag vill bara prata om hur vdn svarar på journalistens frågor. Den här chefen som var den som från början till slut organiserade hela förfalskningen. Och han är ju fortfarande kvar på Scania. Ja, det är nya uppgifter för mig, men det tar jag gärna med mig faktiskt. Då har du verkligen hjälpt oss. Alltså det är by the book. Tack, då har du verkligen hjälpt oss. Alltså han är ett proffs, han är ett riktigt proffs. Han lägger sig platt, Scania-mannen, och han tackar för feedback. Funkar varje gång. Och det här kallas då för handbollsmetoden. Vad kan ni förändra till andra halvlek? Vi får hålla i bollen mer och sånt. Sen har ni något bra, ni ser bättre därifrån. Ja, jag tycker att ni ska fortsätta trycka i kontringarna om du frågar mig. Ja. Men du får gå in och lyssna på vad din tränare säger. Ja, fan, du måste. Tack. En ljuvlig man. Donera. Vet ni det? Att trots att vdn hade lagt sig platt så envisades journalisten och hon kom dragandes med ännu mer skit. Vi har ju träffat personer på plats i Indien som säger att de har blivit uppmanade att hålla tyst om vad de vet på ett hotfullt sätt. Ja, det är i så fall totalt oacceptabelt. Så ska man inte agera. Och stämmer det, du får gärna delge den informationen du har så tar vi det gärna med oss. Perfekt, man. Det sjuka med Scania-mannen, det är ju att hur dumma de här svaren än verkar så funkar det ju varje gång. Varenda gång funkar det. Är du bara tillräckligt undergiven så kan inte journalisterna få grepp om dig. Så, nu har jag medietränat er som tittar. Och om inte det ni har lärt er här funkar, då får ni helt enkelt göra som premiärministern i Thailand gjorde i veckan när han tröttnade på journalisternas jobbiga frågor. Den allra sista utvägen, thai-spray-metoden. I tisdags höll han en presskonferens och han blev väldigt irriterad. Och då går han fram och sprayar med handsprit. Han tar några till för säkerhets skull innan han går därifrån. Nytt ämne. Att få en spruta i armen och känna att nu är allt bra igen. Det brukar vara en känsla som var reserverad för heroinister. Oj, nu satt vi tydligen in fel bild här. Men vi är jättetacksamma över att ni har uppmärksammat oss på det. Vi tar till oss det så kommer vi gå till botten med det här. Ni har verkligen hjälpt oss. Namaste.